Målet var ju att få ett verktyg där man skulle få vara med och uppleva hur det kan kännas att ha en kognitiv svikt. I vårt samhälle så lever vi ju alla tillsammans, men en del har också det som vi kallar för kognitiva utmaningar eller kognitiv svikt. Det kan vara NPF-diagnoser, det kan vara en psykiatrisk bakgrund eller att man kan ha haft en sjukdom som har gjort att man har fått en nedsättning i kognitionen. Idag så beräknar man att det är ungefär 200 000 personer som har det här och fram till 2050 så kommer det här antalet vara fördubblat. Jag började 2018 att utbilda personal här i kognitionsteamet. Vi hade ganska långa utbildningar då. Man pratade och man hade en PowerPoint och så vidare. Det är otroligt mycket information att ta in. Det här är ju svårigheter som inte syns på utsidan. Så att det blir helt upp till oss att tolka det vi ser. Och för att få ett bättre anpassat bemötande så behöver vi förstå vad funktionsnedsättningar innebär för personer vi stöttar. Hur tänker den här personen, tror vi? Och det är ju en sak som vi bara kan gissa oss till. Problemet var just det här att hitta bra utbildningsförmågor när vi skulle jobba med våra medarbetare. Så där hittade inte vi rätt och då började vi titta på andra möjliga lösningar egentligen. Och hittade ju ingen lösning som vi tyckte var en match för behovet helt enkelt. Då upphandlade vi en innovationslösning eller egentligen ett utvecklingssamarbete enligt metodiken Demand Acceleration. De bjöd in leverantörerna, beskrev sitt problem och sen skickade de tillbaka oss till våra kammare. Och då var det olika kriterier som var dels kring skalbarhet, användarvänlighet, målgrupper. Och sen flyttades man genom olika steg och det upplevdes hela som en tävling. Och det avgörande skedet i upphandlingen var en prototyp. Så lösningen vi tog fram i slutändan är en 360 VR-upplevelse där du får uppleva olika scenarion inom vården. Man kliver in i rollen som Johan, som då är omsorgstagaren. Vem kan det vara? Vi ser personal som agerar på olika sätt runt omkring oss. Man hör hans tankar och funderingar. Man får uppleva en stress. Man får titta på hur en personal kanske har ett oanpassat bemötande och konsekvenser av det. Och sen i del 2 så får man ju vara med i en konkret lösning på det här. Där personalen känner Johan, man har en tillit, man har förstått hur den här personen fungerar så att man direkt har ett bättre anpassat bemötande och kan använda hjälpmedel eller visuellt stöd. Och då hör man också Johans tankar. Han kan resonera med sig själv och just det, komma tillbaks till vad budskapet var. Vi varvar det med att vi tar av oss VR-utrustningen ofta, resonerar kring vad vi har sett. Många kan applicera det man har sett ganska så direkt på en situation ur sin egen vardag. Vi hade aldrig kunnat utveckla den här appen utan Karlstad kommuns hjälp. Man får fram mycket bättre produkter om man har ett tätt samarbete där man tillsammans sitter på behovet och tar fram en lösning gemensamt. Det måste vara filmer som är verklighetstrogna, som kommer från det verkliga arbetslivet och där hjälpte Karlstad till väldigt mycket. Tanken med den här upphandlingen det är ju ändå att man ska samskapa någonting som inte finns. Och att då mötas ifrån olika sidor med våran kunskap om verksamhet och behov och med marknadens kunskap om teknik och möjligheter gör ju att vi kan skapa någonting mycket, mycket bättre tillsammans än om vi bara gjorde ett upphandlingsunderlag med en väldigt hög kravmassa och sen utvärderade på inkomna anbud. Vi bidrar med våra förmågor, leverantörerna bidrar med sina förmågor och tillsammans så skapar vi någonting som är unikt. Vi har nu spridit tjänsten till 35 andra kommuner, privata vårdgivare och vårdutbildningar. Och framöver vill vi sprida det här till andra områden som exempelvis just läraryrket där vi ser en potential och framförallt socionomer. Där kan vi med VR hjälpa till och skapa en upplevelse och lära ut bemötande på det sättet. Alltså vi är 290 kommuner i Sverige. Vi har
samma typ av verksamhet. Vi sitter på ungefär samma problem. Och jag tänker att om någon har uppfunnit något bra, då ska man ta lärdom av det och använda sig av samma sak. Vi behöver inte koka samma soppa allihop.